Välkomna till kökets middag. Idag ska vi laga en ugnspannkaka, men inte den klassiska ugnspannkakan, utan vi ska göra en med lite smak av carbonara. Så att det kommer bli pancetta, det går att byta ut mot guanciale eller bacon. Sen ska vi ha lite pecorino, det går att byta ut mot annan hårdost som smakar mycket. Och sen ska vi göra en liten fräsch ricottakräm till det här som vi kommer smaksätta med citronzest. När vi är klar med den ska den direkt i kylskåpet så att det blir en varm pannkaka med en kall kräm. Och sen det här ska vi ha tillsammans med en liten frisk rucolasallad. Så att jag sätter igång med att steka pancetta på en gång. När jag steker pancettan har jag ingen olja för den kommer släppa så mycket fett av sig själv. Nu ska vi låta den svana lite och sen gå ner med den i själva smeten tillsammans med pecorinoost. Så att jag sätter igång med smeten på en gång. Smeten består av socker, salt, ägg, mjölk och mjöl. Och vi kommer gå in med lite mjölk i taget så att den inte får massa klumpar. Så där, nu har pancettan fått fin färg. Nu ska vi låta den svalna innan den går ner i smeten. Och vi går ner med lite mjölk i taget så att den blir klumpfri. Vi kommer gå in med pancettan, vi kommer gå in med ganska mycket pecorino och rikligt med svartpeppar. Pecorino är en fårost, vilket betyder att den är gjord på fårmjölk. Till skillnad från många andra ostar som är gjord på komjölk. Jag tycker den är fantastiskt god. Mycket umami, ganska salt i smaken. Så att den ska rakt ner i smeten och pancetten har svalnat så den ska också ner. Så att det kommer smaka lite som en carbonara, vilket är tanken. Rikligt med svartpeppar, precis som en klassisk carbonara. Och så ska den upp i en oljad form och in i ugnen på 225 grader. Ugnspannkakan är i ugnen. Nu ska vi sätta igång med tillbehören, vilket kommer vara en ricottakräm smaksatt med citronzest. Och ricotta är en italiensk färskost. Och sen en rucolasallad. Och rucola är ju lite sådär pepprig, nästan som en ört i smaken. Och den kommer vi smaksätta med citronsaft och olivolja. Superfräsch, syrlig, kommer passa perfekt ihop med pannkakan. Den ska in i kylskåpet så den är riktigt kall vid servering. Och nu ska vi göra det absolut sista, det är att blanda upp salladen med citronsaft och olivolja. Maten är klar. En ugnspannkaka med smak av carbonara och till det en ricottakräm och en syrlig rucolasallad. Receptet hittar ni på kök.se. Ha det bra. Hej då.